här Christian. Hallå Big Boss. Hur mår du? Nej, jag mår fint, ser du. Härligt. Jag har hört att det kommer lite mjölcocktails i helgen. Jajamän, vi har en fantastiskt spännande dryckeweekend helgen nu på Pitchers. Och vi har ju gjort våras egna mjöl med våras Pitcher Bros egna twist. Vilket är ju oerhört uppskattat för våra gäster. Jo, idag kommer vi presentera en Berlinmjöl. Vilket är inte mitt eget recept från första början, det vill jag redan påpeka. Jag har tagit receptet från Niga, en fantastiskt bra spritgrossist hemma i Sverige som levererar väldigt höga kvalitetsprodukter. Men det kommer ju att göra våras egna pitcher twist, såklart. Så blir det en liten change, men fortfarande i mjölaktigt tema. Då börjar vi det. Vi har en highball long drink. Väldigt mycket is har jag i det, men det kommer jag ta bort den eftersom jag vill kyla ner glaset. Och så tar vi bort allt vatten som kan finnas kvar i glaset. Då har vi den där och då kommer vi göra min egna twist. Och då innebär att vi kommer att vända lite äpple slice. Så ungefär. Och då börjar vi med mjöl, då måste vi ha limejuice. Kommer vi använda ungefär 2 centiliter limejuice. Lite till, en liten touch. Sen kommer vi ge det min egen touch och vi kommer använda en green apple syrup från drinkbolaget. Fantastiskt bra produktet, väldigt fräscht, mycket naturliga smaker. Och då använder vi ungefär lika delar såklart. Och då testar vi. Så har vi ungefär där. Och en liten touch till. Så låter vi. Det här kommer göra en fräsch, trevlig touch. Så har vi den. Prövar vi om den lite. Fyller vi på mer is såklart. Long drink, oerhört viktigt med mycket, mycket is hela vägen. Liten apple slice till. Och då är en Berlin mjöl. Då innebär det att vi kommer använda Jägermeister, en av Tysklands mest kända spritsorter. Och då använder vi en 5 centiliter. Sista droppen där. Och en vacker, trevligt färg. Prövar jag om det lite. Så att alla smakerna gifter sig ihop med varandra. För mig är det oerhört viktigt att hitta ett perfekt balans i själva cocktail som man serverar. Och såklart har vi denna helgen en fantastisk tonic-serie från Artisan. Så är det deras gingerbeer. Fantastiskt trevligt som jag pratade igår. Med lite heta i eftersmaken. Så vi fyller upp hela vägen väldigt försiktigt. Liten. Så testar vi det. Oj. Jag får. Oj, vad gott det var. En tydlig Berlinmjöl. Jägermeister blir mildare, framhävs mycket, mycket bättre och så får vi det här fräscha eftersmaken som kommer från lite lime som ligger i bakgrunden och det fräscha äppletouchen. Och då kommer det här ginger, intensiv gingerbeer med lite, lite heta. Ja, det är fantastiskt trevligt. Oerhört gott är det. Ja, fantastiskt. Och då, så enkelt var det. Då fyller vi med lite mer is där på toppen och då kommer vi använda dekorationen.
självklart använder vi produkterna som vi har använt i själva drinken. Vänder vi om den. Och ni vet att jag tycker att gingerbeer eller gingersmaken gifter sig oerhört bra med Angostura Bitters. Så en liten touch, då får vi det exotiska, tropiska Angostura Bitters inslag av olika kryddor. Då har vi den. Då är det den tredje mjöl som vi har presenterat denna helgen på denna veckan. Som kommer gå nu från idag till lördag. Berlin. Mjöl. Cheers, Christian Perez.